Cotte. Comda cotte. Cotte. Jag ska säga till den kameran. Ibland när man kom fram först han som inte är rädd, så kom ju den andra sen. Nu kom ju en där. Han är nog den som brukar vara minst rädd. Vi ska se om den andra kom där vid sidan om. Ja, jag förstår. Jag vet om jag drar drickvatten.